Nej, jag tycker att jag är väldigt, väldigt hög. Eller för pratar jag så här? Så pratar jag så här nu, Jimmy, så här, så är det 11. Men det kanske är bra. Nej, men det är bra. Det är bra. Ja, det är bra. Ja. Du har varit lite hög, men jag vågar inte pilla det så lite, så det gör jag. Ja, nej, fuck that shit. Backa lite istället, en millimeter. Mm, så sa de till i skolan också. Du får backa lite, Johan. Du får ge plats till andra, Johan. Du får backa lite. Hör ni mig nu, eller? Det är bra det där. Undrar obekvämt man kan sitta och spela in. Nej, jag vet inte. Så. Jag har ju... Oj, jävlar, vad fan är det? Det ser ut som hela jorden snurrar. Det är ett höj- och sänkbart bord som man måste snurra. Men det är ju när man liksom har placerat saker på ett ställe. Om jag ska snurra upp ett höger, då snurrar ju alla grejer runt. Och måste flytta dem igen. Det måste vara en skala på en lista där. Hur bra går det för dig? Du, jag har ett höj- och sänkbart bord hemma. Ja, precis. Fast inte el. Manuellt har jag bara än så länge. Jag vill ha ett el. Så jag trycker på en knapp. Höj och sänkbart bord känner man ju typ det är ju 50 000 i månaden cash i näven, alltså. I näven, ja. Det rullar in 50 000 varje månad i din, på ditt konto. I sedlar. Det kommer en väska. Ja, just det. Och jag måste, alltså, jag är så trött, och det var så länge sedan jag klev upp. Jag klev upp, när skickade ni sms till mig? Var det klockan 10 eller? Jag beror på vilken gång du menar. Utav dem. Matti skrev det första vid 9:30, tror jag. Var det 9:30? Ja, det såg inte jag. Det var, nej. Vadå, så? Nej. Kör vi 10, sätt upp... Aha. Nej, det där missar jag. Det där har jag missat helt. Det har inte jag sett ens. Jag skrev upp här, försov sig till jobbet, och det är inget... Det var det enda jag såg. Det enda jag såg var, jag är klar 10 över. Så på kameran då, säger Jimmy. Och sen ett hjärta. Och sen du är med där, Johan. Och då klockan... Jag vet inte vad klockan då? Kan de vara 10 över, eller? 10. Något sånt. Och jag blir så arg. Jag vet inte vad det är. Man blir arg på allt. Man blir alltså allt bara så här... Försvinn ur mitt liv. Här, jag slår sönder. Du, dörren, öppnar inte du nu? Krånglar du med mig nu? Då slår jag sönder dig. Allt blir har du wifi av Johan Frin? Du är lite Nej, jag har inte hunnit så långt än. Det är så han ser ut, tyvärr. Du ser lite plirig ut. Det finns inget värre än det Johan pratar om här, att försova sig. Nej. Men jag slutade ta sig... Nu har jag börjat säga att jag slutar... även om jag ska någonstans, jag slutar stressa. Mm. Jag är sen istället, så jag hellre det. Jag kommer sent, för det finns en sak som är värre. Det är folk som är sena, som kommer så här. Förlåt. Jag hade tänkt på det förut, jag tänkte på det nu. Jag tänkte på det nu, vad irriterande. Skitjobbigt, kom hellre en kvart senare än att komma så här. Det är jätteirriterande. Och jag orkar inte vara sån, så jag bara så här, kliver in lugnt med liksom frukostbuffé. Så här, jag är sen. Jag har varit och handlat frukost. Men det är också smart, man har en anledning liksom. Ja, det är här. Här har du frukost, jag ber om ursäkt. Jag har inte unnat till frukost eller så. Allt är så här lite... Nej, allt är så här bara... Allt off. Jag känner mig så här, hur ska jag orka? Gör så här, Johan, lyssna på mig nu. Gå, ta en shake. Underhåll. Ja, okay, pratar här, gör det. Ta en shake. Ja. Det är bra att vi slipper se dig i bild lite grann. Ja, det är för plirigt. Men alltså, jag gjorde ju en annan grej som jag aldrig gjort förut. Mm. Jag var ju första som hade kontakt. Vi sa ju igår att vi skulle börja köra vid 10 idag. Ja, vi sa det aldrig, men vi tar det för givet. Ja, precis. Vi kör alltid 10 varje så. Ja. Och så vid 9:30 så mässade jag ett sånt här mäss som... jag har varit vaken sedan 6 i morse. Jag hoppas ni är redo om en halvtimme. Ja, jag vet. Men jag låg och sov när jag skickade meddelandet. Så fortfarande. Okay. Det som jag gör till min tjej ibland många gånger så här, hon tänker sig, hur länge sover du? Och så kan jag skriva ett sms i sömnen, typ så här, ett hjärta. Fast du har ingen aning om att jag ligger och sover nu egentligen. Men det verkar bra. Det här har blivit väckt fort och hur allting. Jag vet, man har kommit så här stressad. Mm. Ja, men du är stressad så fan, du vaknar upp och allting blir fel och så går du iväg i det måendet. Hela dagen är fakt, tycker jag. Jag tycker dagen fuckar upp och andra stör sig på en för att man kommer flåsande. Så det är bättre att bara säga, klart man ska försöka skynda sig, det är inte det jag säger. Men just det där, man får fan säga, jag blir sen liksom. Hellre än att man fuckar upp en hel dag om man kommer och är äcklig.
det här jäktandet som du kommer när du flåsar, då hade hellre kunnat komma 3 minuter senare och inte eller haft hur? Det där. För att ja, det, jag blir så här, det fanns några sådana på jobbet och jag tror jag var en sån ett tag också. Tills jag började känna att fan vad jag stör mig på den så kommer flåsan jämt. Alltså det är jätteirriterande. Ja. Nu får du lägga av. Mm, precis. Nej, det där är... Jag tror det är för att de är det inte för att man typ de liksom man känner av deras stress. Är det inte det man tycker blir jobbigt då? Vad är morot? Morot är bra. Är det? Ja, det är det. Jag tror, på riktigt, det är, är ni en sån där jävel som skalar moroten eller är ni... Ja, det är jag egentligen, men jag skulle säga att du är mer bädd så bara äter den som den frågar är. Du, frågar du precis om vi var djur eller människor? Jag skalar inte potatis heller, säger Johan, äter det som ett äpple. Ja. Är jag dålig eller? Nej, du är bra. Det var bara inget roligt. Jag tänkte att punchline försvann. Gud vad självsäker. Man vill skratta ut för det var jättekul. Jag måste ha försvunnit. Jag skäms. Jag skäms jättemycket nu. Det var klockren uppkoppling. Det var bara såhär. Det här var inget roligt. Jag skrattar inte. Jag skäms jättemycket nu. Var det dåligt? Oj jävlar vad jag skäms på riktigt. Skämtet var dåligt men inte uppkopplingen. Det var jättebra skämt. Jag tänker mig att vi... Hur mycket har du kvar av moroten, Johan? Ser jag en morot sticka upp i era hörnet? Eller är det något annat jag ser? Jag vet inte vad det är. Det kan vara vad som helst. Jag är rädd. Vad är det för något? Som sticker upp i bilden? Han kan inte hålla så still. Nej, det är ingen morot. Det är en jävla flaska eller någonting. Den oron i blick... Hör du mig bra? Ja! Åh, jag kan inte glömma bort det. Det är det värsta av allt. Jag är jättesvettig nu. Åh, jag skäms. Fan, jag skäms när jag gör sådana här grejer. Åh, fy fan, vilken idiot jag är väl. Så petar jag mig i ögat efter att ha tagit en sån här mint snus nu. Så petar jag mig i ögat. Ja, det är gött det. Åh, så att de blir ännu mindre. Så att jag... Det måste, vad fan har de blurrat hans ansikte för? Ja. Åkte Johan till stadsen och körde frukost eller? Johan! Han tog det jag sa bokstavligt. Stressa inte. Han gick och la sig igen. Han gick och hämtade täcket och gick och la sig igen. Ja, han gick och en lång skit och allting här redan. Här kommer det. Kaffet är bra alltså. Det är det här första, det är det första kaffesippen på morgonen och den första snusen. Det är oslagbart. Jag tryckte i mig den äckliga frukosten och sen tar det här som belöning. Jag har varit kom underfund med att jag, det är inget att jag försöker vara vuxen, utan kaffe är inte jättegott sådär som det är starkt som jag vill ha det, utan det är bara effekten jag är ute efter. Ja, ja. För det är såhär, ja, fan vad gött med kaffe, när rushen kommer, puff, den där liksom. Jag har ju slutat tro på det där. Jag har ju blivit för skeptisk. Jag tror inte ens att kaffe finns. Jag tror inte koffein. Jag tror koffein är en bluff om något. Jag ska göra en kopp till det. Ja. Svep en monster och sitt lugn och still sen. Så ska vi se vad det säger. Oh. Kan Johans bilda fryst börja fundera på nu? Är det morot och vi ser och den har hakat fast sig? Och han sitter nej, där. Nej, nu händer det något skugga. Ja. Det är som vi ska intervjua någon som... Nu har jag kaffemaskinen, är det inte den som låter nu? Jag håller på att bråka med. Vad händer med vädret? 26 grader och sen så ska det bli 16 grader. Ja, jag ska till Kristinehamn imorgon. Ja. Och lämna Arvid. Mm. Ja, det regnar det, jag gör det. Och allt. Och i Stockholm är det sol. Ja. Jag har börjat förstått det. Det känns som att du numera har övergett din lägenhet helt. Nu är det bara hundbytet som är det enda väsentliga i Kristinehamn. Ja, och sen när det är tillbaks. Jag tycker ju det är vettigt, men jag börjar fundera på, ska du säga upp lägenheten? Ja, nej, det är ju som att gå in i det där huset i It. Ja, nu måste det vara ännu mer skälet, för nu lägger du inte ner någon energi på något. Nej, alltså varje gång vi åker till Kristinehamn så är det så här, ska vi ta en storstädning så det inte växer igen här hemma? Ja. Men det är inte så här så att det ligger grejer och det är smutsigt, utan det är bara så här.
Ja. Det är bara dött liksom så. Det är bara så här, det blir liksom skitigt på det sättet som att, okej, det kanske lagras lite damm för att det har stått still för länge. Men det ligger inte grejer överallt. Nej, men tänk dig dödsbo som har legat still i ett år. Mm. Mm, ungefär så. Det finns en butik som heter Ströms i Göteborg. Jag hade en kompis som skulle köpa loafers. Han var här och så sa det här är den gubbigaste butiken du kan gå in på. Här har de loafers. Och den här butiken är, alltså ett par loafers där inne kostar så här 5 000. Åh, alltså, fy fan. Och det luktar död gubbe. Alltså tänk dig den lukten i den här butiken. Jättefina kläder, men tänk dig det bara så här, vet du, societetskärringar och överklass liksom gubbar som går in och handlar den här butiken. Och det luktade dött lik där inne alltså. Fy fan vad äckligt. Men det är nya grejer bara. ja, det är bara nya grejer. Det är jättedyra grejer och fint. Men det, de som handlar där inne är ju nära döden. Ja, just det. Där får vi se, Johan, vad var det orangea vi såg? Vad är det för topp? Det är shake-locket alltså. Nu ska vi se, så här ser det väl ut. Bra frukost. Det var den sämsta frukosten jag har sett det där, tror jag. En banan, en morot och en shake. Är det en slump att du har valt kukformade frukost där? Bara att det är det fallos morgon? Ja, men det är fallos fredag? Det är så jag vill ha det på morgonen. Det är så. Det är så. Äter du bananer oskalad också? Ja, skit, jag orkar inte. Jag bara äter här nu. Jag vill prata om din tändare bara. Åh nej, är det en sån... Nej, du visade fel kamera där. Ja, men det är Humanimals. Åh gud, vad äckligt. Vad är det för tändare du har, Martin? Jag hade den efter en krogkväll. Det kan ha varit en kväll jag har varit på bögklubb faktiskt. Vad är det för klubbar? Vad är det för folk du hänger med? Ja, det är skruvt. De är ju på bild på tändaren. De är vaxade och har magrutor. Jag säger inte mer än så. Men det roligaste är... Har du sett det här? Det här som är... Det här? Nej, vad är det? Det är typ varningsgrejer. Varningsgrejer, ja. Det är alltså... Först så är det en unge. Mm. Och så är det ett streck över bara. Okay. Och då kan man ju tänka sig... Då fattar man ju på en gång. Okej, det är en... Då är det en... Man ska inte använda det här med barn, liksom. Nej. Barn får inte använda det. Sen så är det eld... Och en sån här triangel. Mm-hmm. Ja, det får inte elda. Vad innebär det? Ja, men eld. Nej, triangel är att varning, det här är eld. Varning, det här är eld. Okej, okay, ja. Som man vet. Ja. Ja. Därför jag köpte ett annat. Sen är det en cirkel med ett snett streck över. Den ena sidan så är det en sol. Och den andra sidan så är det 50 grader. Då måste det innebära typ så här, inga 50 grader sol grej på det kan man typ explodera. Inte över 50 grader, inte direkt sol. Och så får du inte parkera här. Precis. Och de körde på tal om Johan, du har haft störande ljud i din lägenhet. Ja, jag vet. Idag har de börjat med, det är ju sommartider, så de har börjat med den här trimmerklippningen utanför. Mm, när de kör som ungar som har mopeder. Men varför kan du inte hålla liksom en... Hela tiden gå så där. Vet du det är det roligaste på hela sommaren. Alltså Johan, får jag köpa en sån där? Jag har gått runt i kvarteret överallt. Jag vet. Förr så använde jag mycket sånt där. Och då, jag lät ju gräset växa extremt mycket. Och sen bara, jag körde ner, jag körde häck, jag körde alltihop. Jag körde allt som jag kan köra bara. Jag tror jag hade valt att klippa hela gräset med den. Gräsmattan liksom. Inte en gräsklippare. Jag kör den här istället över hela gräset. Ja, men det är bra. Oh. Jag vill bara säga. Sen är det en triangel. Med ett utropstecken i. Varning. Varning en gång till. Varning. Alltså, varning. Oj! Men sen så kommer den. Sen är det en fyrkant. Den ena sidan så är det 85% och ett barn i. Andra sidan så är det ett hänglås. Vänta nu, 85% och ett barn i. Andra sidan är hänglås. Vänta nu, du måste tänka, hur ska vi tolka det här? 85% 85% av alla barn låser in sig efter det här, efter brand och lyckan. Åh, jävlar. Vad är det för någonting? Det var jättekonstigt den. 85% barn i och hänglås. Sen så står det något text där också. Är det barnlås kanske? Nej. Är det barnlås på den där? Child resistant står det under. Oj, den är liksom 85%. Den är 85% barnsäker med andra ord. Ja, men kan inte det vara tryckhårdheten? Ja,
85% av barnen orkar inte trycka ner den heller. 100%, då tänder den sig själv bara. Alltså bara dricka upp den här skiten så drar vi igång sen. Vad är det för shake? Det är en jordgubbs-shake. Vad äcklig det är, Johan. Är det hemma före idag? Jag har mycket chokladgrejer nu alltså. Men det är, ja. Men det är, alltså, det, när, det, när det gäller mycket av någonting, då är det alltid samma smak. Vad tittar du på, Jimmy? Nej, jag vet inte allt. Det är mycket chokladgrejer nu, är det? Kolla på soffan. Ja, jag har ingen kaffemaskin att blänga på, så jag tittar ut i luften bara. Vart jag ska vara arg på. Jag tittar på den här jävla, den rakt framför mig. Ett ljud till jag slår sönder dig. Jag var så Johan igår och du hörde den där börja låta. Jag förstår verkligen det. För det, alltså, när man är där, det blir en annan grej i hjärnan när man är där. Den avbryter den. Det är som att ha en speech shepper i lägenheten. Man liksom vet inte vad. Men sluta, kan jag få prata eller? Ja. Jag är ju frukostmänniska också. Jag är ju såhär. Jag såg det. Det är det första jag äter. Alltså, jag äter ju ändå liksom såhär havregryn och typ såhär antingen och gröt eller. Nej, men jag gör ju alltid en frukost. Det här, alltså det här får ju mig att bara bli ännu mer irriterad. Men det är väl nyttig frukost? Det är lite rot, frukter, lite... Frukt. Vad heter det? Potassium, eller vad fan heter det? Potassium. Ja, i banan, ja. Ja. Vill man inte brun utav morötter? Jo, karoten heter det inte det som är något ämne som är i... Det var ju något... Då körde jag på andra världskriget också, att under andra världskriget, att äter du morötter får du bra syn. Ja, just det, de lurar folk med det. Var inte ja, det. Varför gjorde de det för? Det var någonting så här, något coolt. Men det är väl så lätt, alltså det var väl någonting med att de skulle skjuta i mörker och grejer, de trodde att de fick bättre syn. Precis. Det är så svenskt, det är så här, i Sverige så var det så här, men fan, ät morötter så ser vi bra. I Korea så alla gick på LSD så de skulle kunna vakna och bara skjuta allting överallt hela tiden. Men det gjorde de väl i tyskarna också, va? Jag tror det var tyskarna, va? Ja. Eller LSD menar du? LSD och typ amfetamin som fick de igen. Hitler körde väl amfetamin en hel del? Ja, han körde ju allt, han var ju jättepundig. Ja. Han var ju, I was a crack man. Himmler! You suck a dick, man. Himmler! The Goebbels! Gubbs, come over here, suck your dick. Tick, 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 oh my goodness.